Ja, hej och välkomna, jag heter Jonas Thurin, chef för kapitalförvaltningen på Erik Penser Bank. Det går igenom husvyn och faktiskt tre nya positioner som jag har i portföljen. Eller portföljerna ska jag säga. Och den här veckan är ju otroligt rolig för att nu får vi ju BNP då vi egentligen får bekräftat den världsbilden som vi har ältat om nu sedan i april förra året. Med den här totala divergensen mellan positivt växande USA och recession i Europa. Eventuellt också i Sverige, det återstår att se. Men Tyskland också. Jag kommer in på det. Men lite grann våra nya positioner. Så är det så att vi har som ni kanske kommer ihåg. Det gör ni säkert kanske inte. Men vi har investerat i timmerindustrin. Från ett hållbarhetsperspektiv också. En tid tillbaka på grund eller tack vare den boomen vi ser med konst husbyggande. Nu har det här spritts lite grann. Så det inte bara gäller snickare helt enkelt. Snickare i film, utan nu är vi inne på hela real estate-sektorn som har en fantastisk resa. Här har ni en indikator som egentligen bygger på vissa råvaror som man använder väldigt mycket inom real estate. Tänker plankor, cement, vissa järnbalkar och annat. Och då vår strategi är blått. Vår bet här är att det här ska fortsätta. Och när vi rangordnar alla världens aktiestrategier, och vi brukar göra ett grundurval på kanske 55 000 sådana som vi tittar igenom varje dag, då är amerikansk real estate faktiskt världsledande. Och det är väldigt spännande. Det finns en utmanare som vi också investerat i som jag kommer tillbaka till, men amerikansk real estate är det ena. Det andra är att vi har tagit en position i europeisk techindustri. En trigger bakom det här var faktiskt Kinas toppmöte förra veckan. Där de sa att det är någonting de vill investera i och så att säga vad co-investors i, så är europeisk tech. Det här är såklart stor politik, men vi gillar också det faktumet att europeisk tech är extremt cykliskt om vi hittar rätt cykel att titta på. Det mörka här återigen är vår indikator. Det här nedstället vi såg på UP Tech, det är ett perfekt läge för oss att plocka in det här och tro på ett uppställ då. Vi gillar det också att europeiska techbolag får mer betalt för sina bolagsrapporter för tillfället nu under nuvarande bolagsrapportsäsong kontra amerikanska eller asiatiska peers. Så det är ganska spännande just här nu. Så det här är en annan sak som vi vill försöka utnyttja. Den sista är en ganska aggressiv trade där vi har valt ut en korg av bolag som gillar och har signalerat att de har för avsikt att öka sina share buybacks. Återköpa sina aktier helt enkelt. Vi vet alla att man har en tyst period inför rapportsäsongen. Den tar slut idag. Vi investerade den här under förra veckan. Var klar i fredags. Syftet är att vi vet, ja, man måste ju anmäla om man ska köra share buybacks. Och kollar då på liksom authorization eller tillåtelsegraden i USA, så ökar då ansökningar och acceptansen av share buybacks med 78% i USA. Det här är då i runda svängar 28% bättre än nivån av authorization av share buybacks jämfört med alltså 2018. 2018 är viktigt för det var ju det året då vi hade störst share buybacks någonsin i världshistorien. Och nu har vi alltså då nästan 30% högre eventuell stock av share buybacks att ta oss igenom. Här visar jag bara vår kortsiktiga, den övre grafen, och den långsiktiga konjunkturindikatorn vi kör på Erik Penser Bank. Och vad vi bettar på här, det är att 2009 ska upprepa sig, att vi får en relief rally. Vi har tystnadsperioder så att säga, där man inte får göra share buybacks på grund av rapportsäsonger. Så share buybacks kommer att lite klumpigt. Den blir liksom en ett eller nolla här lite grann. Och nu är vårt bett då att nu ska share buybacks, nu ska vi inte säga bolagen, men de bolagen som har signalerat extremt stora share buybacks kommer tillbaka. Vi har gjort en korg av det, vi har investerat i det och nu så får vi se vad som händer. Vi ligger in the money redan, nu, det är ju en handelsdag vi pratar om, vi är klara med det här i fredags. Men det intressanta är att idag är tystnadsperioden då över. Så får vi se om det här blir ett bra rally eller inte. När det gäller metodiken är ju allting oförändrat, inga nyheter. När det gäller performance mot konkurrenterna så står vi och stampar här på en liten hylla. Där varken vi eller konkurrenterna lyckas rycka åt något håll. Vi tappar det här och det är ju bland annat vårt beslut att hänga kvar i tillväxtaktier kontra värdeaktier. Vi står fast vid det, vi vänder inte det. Tittar vi på
den här bilden som jag använder för att modellera value growth till vänster, då den här mörka linjen, när den slår runt, då ska vi äga growth. Den här slog runt och gjorde vårt call 22 februari. Sen dess har growth gett 5,5%, value har gett 2,5%. Så då borde allting vara gott, men så enkelt tror jag inte det är, utan det här är någonting vi får utvärdera varje dag, för att risken här det är ju att någonting flyger upp igen, eller vi får tillbaka någon typ av reflation trade och så vidare. Så att det här kör vi varje dag nu, men som det ligger just nu, med också Bidens ökade tryck på miljöpolitik, så har vi väldigt mycket growth-aktier inom ny miljöteknik. De ligger vi kvar med. Och det är nu alla som kollar på index ser ju på en gång att det har varit en ganska dålig affär i år. Men givet att vi tror att det omslaget kommer, så vi nu börjar se growth mot value, så tror jag att det är värt att hänga kvar vid det. Plus det och de som vi tidigare gick igenom här då, real estate och share buybacks och europeisk tech. Så det här är ju för oss en nyckelgraf, och det hänger ganska mycket på om vi får rätt eller fel på det här. Men det är återigen, det är daganalyser, dagar runt stopplossar. Vi ser så länge vi är bekväma med att vi får trenden med oss, vilket vi är för tillfället, så hänger vi kvar då vid growth. När det gäller husvyn så är den oförändrad. Ganska tråkigt kan man väl tycka. Vi ser inga skäl till att ändra någonting på det här riktigt. Vi tycker fortfarande att konsensus är alldeles för... nu ska jag akta mina ord här, men det är ganska trött konsensus. Det ligger ganska långt efter. Jag tycker inte man har hängt med inför Q1s rapport, BNP som kommer den här veckan i USA och så vidare. Jag tycker fortfarande det finns ganska intressanta trades att göra med att gå emot konsensus då i tillväxt. Vi tror fortfarande att man ska ha mycket specifika risker. Global handel växer, men det är klart att det växer inte för alla, som ni vet. Kapitalinvesteringar växer, men inte i alla sektorer. Samma trender gäller här då. Vi är fortfarande överviktade aktier. Vi har kört det sedan 24 mars 2020. Ser ingen skäl till det. Jag vet att det pratas en del om skattehöjning i USA. Då skulle jag rekommendera alla att göra en liten historisk analys för att sätta in skattehöjningar i USA i ett kontext. Det är nämligen så att de åren vi har haft skattehöjningar i USA, så har de alltid levererat en betydligt högre positiv avkastning på börsen jämfört med snittet. Det innebär att vi helt enkelt alltid har fått en dubbelsiffrig börsuppgång de åren vi har haft skattehöjningar. Det kommer sig av, inte skattehöjningarna såklart, utan det kommer sig av kontexten i vilken man höjer skatterna. Höjer man skatterna i en period där vinsterna är goda, cashflow är gott, vi har mycket likviditet, vi har en fantastisk tillväxt, då får man den effekten. Du får en stiltje, lite grann hackande in i att skattehöjningarna börjar kicka in, och sen får du så att säga ett relief rally. Det har varit så sedan 40-talet. Så jag tycker det är lite svårt att ta till med det här, vi får skattehöjningar, därför ska det negativt till börsen. Det har aldrig hänt förut, för att vi kan inte ta skattehöjningarna och isolera den faktorn och blunda för kontexten. Man höjer skatterna för att man har råd att höja skatterna när man ska vara krass. Och den kontexten tycker vi att man behöver lägga. När vi lägger den kontexten, och vi kan ha fel, men när vi lägger den kontexten så kommer vi fram till att skattehöjningar är problem. Nu ska jag inte älta vidare om skattehöjningarna. Vi sitter ju fortfarande såklart och kollar på hur stor det andel av befolkningen som har fått fullvaccinerade mot covid. Extrapolerar vi den här trenden, precis som marknaden gör, så kommer vi fram till att någon gång i fjärde kvartalet, då har vi nått lång bit över 70% i USA sedan en tid tillbaka. Och då är det vissa, eller en person i Fed som har gått ut och sagt att ja, där någonstans kanske man går och prata om tapering. Man hamnar någonstans i Q4-ish i år, och det är väl helt fair. Det är ungefär där marknaden tror sig att det ska ligga också. Vi kommer tillbaka med om Fed. När det gäller konjunkturen så ser ni, som ni ser med indikatorerna, så ser det fortfarande extremt starkt ut. Jag brukar säga att det finns inte ett moln på himlen konjunkturmässigt. Och då säger vi det i miljön när vi vet att vi går in i recession i Europa. Så här gäller återigen välja exponeringar väldigt försiktigt. Europa har två länder idag som drar in kapital, det är Storbritannien och det är Italien. Vi har utflöde ur Tyskland och Frankrike. Och skär till det är såklart att Storbritannien går sin väg med sin vaccinationstakt och ekonomisk tillväxt. Italien, som du själv har förstått, har ett helt fantastiskt paket på gång. Det är 250 sidor från Draghi och 500 grafer. Det blir publikt den här veckan tror jag. Det har läckt ganska mycket, man har släppt ganska mycket, så det går att läsa ganska mycket. Men det här är ju fiskal
total stimulans, man är ute och kör. Och det gillar marknaden och det gillar vi, för vi ser det redan i makrodata. Men det gick igenom förra veckan. Det här ger då att vi har inte bara den bästa tillväxten någonsin, om man då kan säga det, att det är någonsin sen om vi går tillbaka till 40-talet. Men det innebär också att vi har den bredaste aktieuppgången någonsin. Den här datan kommer bara från 90-talet. Den här gröna grafen, tidsserien till vänster, är andelen av marknaden som handlar över sitt 200 dagar moving average. Och som du ser själva nu, det ligger nästan på 100%. Vi har aldrig haft så här bred aktieuppgång. Så det ger att även om man missar mellan, ta nu growth och value exempelvis, så är det ändå upp i år. Vi pratar inte att man är ner. Tittar på allokeringsprodukter så är vi mindre än 1% ifrån att nå årsavkastningen. Så att det även när vi så att säga, har skjutit lite snett och legat kvar med growth som vi fått betala för, så lever vi fortfarande den avkastning som vi ska göra i portföljerna. Så det här är en ganska intressant miljö. Vi kan ju ur den här positionerings, eller vad säger, det här djupet, den här indikatorn då, locka ut det som vi gjort till höger, där vi försöker egentligen bara rent statistiskt locka ut en signal från den här tidsserien som föranleder och leder peakar på börsen. Som ni ser längst till höger så hade vi en sån period i början av året, men vi är inte där nu, och det här är någonting som också uppdaterar varje dag då. Och där handlar det egentligen om att, ja, tänk er miljön att vi går från en väldigt bred uppgång så smalnar den av, det blir tuffare och tuffare att hitta rätt sektorer. Så overall kan marknaden börja hacka mer. Det blir ganska logiskt tänkt, det som vi lagt in då i siffror här helt enkelt. Jag själv tycker den är ganska rolig, men vi ska inte sitta och prata om den. Men det är återigen en kul indikator. Räntorna upp, det är samma sak här. Konjunkturen är ju otvetydig. Inflationen är otvetydig, inflationsförväntningar, allting. Det är klart att räntorna ska fortsätta uppåt. Det är inga konstigheter. Ränteuppgången hittills, den här brukar vi titta på i termer av riskmått, är ju inte alls hotande för börsen. Inga problem med vår riskmodell. Så att det här är egentligen bara att hålla kvar vid aktier. När det gäller räntemomentumet, så nu är det svårt att se här för att allting är lite mörkt. Men räntemomentumet är nu faller tillbaka och är så pass liksom, relativt lägre än vad tidigare. Så inte ens det hotar ju såklart börsen, vilket är positivt. Sen har ni den här underbara frågan, vad händer med alla stimulanspengar? Och det här har vi pratat om en par gånger, men ni vet att rent tekniskt i USA så går det runt i systemet, banker och företag, och sen hamnar det hos Treasury i deras konton. Och då är vi uppe på över 1,75 triljon dollar som ligger där. Nu är det under en, det har alltså ramlat ut nästan en triljon dollar från de här kontorna. De går tillbaka till bankerna, trycker ner finansieringskostnaderna och simsalabim så eventuellt negativa räntor i USA. USA till skillnad från Riksbanken och ECB tycker att det är teoretiskt helt vanskligt eller helt felaktigt att ha negativa räntor. De säger att det finns inget teoretiskt stöd, det finns inget akademiskt stöd, det finns inget praktiskt stöd för det. Det ger att de behöver komma ut och höja räntan på liksom overnight-räntan på excessive reserves. Man kan ju kolla på prissättning av det. Ungefär 15% sannolikhet att man gör det den här veckan. Det här mötet vi har nu på onsdag. Så. Det troliga är att man gör det i juni. Och det här ska vi då inte blanda ihop med att Fed höjer räntan. Utan det här är en teknisk grej för att man helt enkelt starkt ogillar och tror inte på negativa räntor. Akademiskt och teoretiskt är det jättespännande här att diskutera Europa mot USA eller Sverige mot USA. Men vi kan bortse från att det och egentligen bara inse att ja, IOR-räntan kommer höjas. Den höjs för att vi får tillbaka extremt mycket likviditet i systemet. Grund och botten är positivt för börsen. Grund och botten innebär det såklart att man måste höja den här tekniska räntan. Det är inga konstigheter egentligen. Financial conditions i USA till vänster ser ni tugga på. Europa blir bättre och bättre, men fortfarande overall negativt. Kollar på kreditimpulsindikatorn för nu tog jag USA här. Så är den väldigt positiv. Det här innebär att lånenedgången så att säga, bland amerikanska bolag var ju efterfrågande led, inte så att säga supply eller marknadsmässigt betingad. Det där ger att när konjunkturen kommer tillbaka kommer belåningen öka också, ganska som ett brev på posten. Där indikatorn har gjort ett bra jobb sen slutet av 40-talet på att hitta liksom, kredittillväxten och så vidare. Vi kör liknande modeller för Kina, för Europa och så vidare, och egentligen alla är positiva. Så att här kommer vi nog få en ganska bra återuppgång då i belåningen. När det gäller Europa då,
Det som är nytt så förra veckan är att man har fått, det här är en förbättring av financial conditions. Och det är för att man då har ökat pepp. När man kom tillbaka efter påskledigheten så började man köpa igen. Och då kom financial conditions lite förbättrat. Det här är fortfarande någonting som Lagarde är ute och pratar om att hon vill ha en ännu bättre. Man måste fortsätta det här. Hon möter nu hökar inom ECB som vill ta bort PEP från och med juni i år. Det där är intressant att den ekonomin som har sämst utveckling om jämfört med de stora ekonomierna är den som först vill gå ur stödpaketen. Det här har att göra med arvet bakom EU, institutionella arvet från Bundesbank, tror jag. Det är min spekulation. Med att man är väldigt obenägen till den här typen av stimulanser och överhuvudtaget jobba i marknaden på det här sättet. Det är ganska förödande tror jag för en europeisk konjunktur som just nu går in i recession att vi var den första som drar bort stimulanserna. PEP ska jag då säga. Men förhoppningen här är då att stater tar över och gör fiskala stimulanser. Det återstår att se. Men det är ganska spännande läge. Så här kommer diskussionen hetta till som du förstår framåt i juni. Börsen då, sentimentet, det har ju klättrat nu i flera veckor i rad. Jättepositivt, inga problem. Fear and greed, så är det en väldigt lång period av greed här borta som vi ser och väldigt stabil. Så egentligen inga problem när vi mäter då fear and greed om vi tittar på Sinan Manis eller någon annan. Vi hade här en kombination av olika fear and greed-modeller. Det ser väldigt positivt ut. Sen har vi faktiskt ett rekord här, ja, nästan till rekord. Och jag ogillar den här analysen. Du kan ju fråga sig varför jag visar den överhuvudtaget. Men det är hela den här diskussionen mellan smarta och dumma pengar. Men teorin är ju, så jag tror vi har pratat om förut, att du lägger in fondorder som detaljsparare småkund. Den handlas på morgonen. På eftermiddagen handlar institutionerna. Vi kan då mäta spreadarna och helt enkelt variansen i prissättningen på morgontimmarna kontra vad är prissättningen de sista timmarna. Den kvoten eller skillnaden däremellan har ni i den här tidsserien. Det egentligen visar när det stiger är att institutioner köper mer än retail. Och eftersom institutioner då ska vara smarta pengar, vilket man kan ifrågasätta, så stiger den här kvoten och det är då procykliskt eller så att säga, positivt korrelerat med börsen. Och det leder då en viss tid. För sen kommer retail då. Det är tanken, teorin bakom det hela. Nu kan jag i alla fall konstatera att institutioner köper så sällan man har gjort sedan 2013. Alternativt retail hänger inte med. Så att det här är intressant. Så smart money index och annat sätter ju rekord just nu sedan tid tillbaka. Och det är ju intressant. För vi har ganska mycket sektorrotation. Då tänker jag ränta, aktier att göra. På den här bilden visar jag netto. Då cashflow mellan alla räntefonder och alla aktiefonder. Det mörka där är ju aktieflödet. Och som svensk kan det här vara lite, ja, jag tror att man reagerar ganska konstigt om man ser det här. För oss är det naturligt att spara i aktier. Vi är ett aktiefolk. Går vi lite sydväst om oss i Danmark så har vi ett räntefolk. Går vi till världen så är man ett räntekollektiv. Det ger att räntor är blottar hela tiden och har ett positivt inflöde. Medan börsen då hela tiden nettar negativt. Det här är då oavsett mark to market då. Det där är lite intressant att man hela tiden plockar ur pengar från börsen. Och stoppar in i räntor. Och det där gör att man, så att säga, man följer inte med, man är inte trendföljande på det sättet. Det intressanta här är ju när aktierna så att säga, slår igenom och blir positivt. Så vi får ett positivt nettokassaflöde in i räntor, eller förlåt, aktiefonder. Vi hade det för någon vecka sedan och då skapades det direkt headlines på Bloomberg alltihopa att nu har vi en riktig omallokering på gång. Och där tycker jag det är intressant. Vi vet att institutioner innebär att köpa. Vi ser ett tecken på att flödena beändras. Vi får se. Det här skulle kunna bli en ganska intressant aktiepåverkan om det här slår igenom. Men det är en spekulation. Men det är ganska kul data att följa tror jag. Faktiskt. Sen har vi veckan som kommer och då börjar det bli riktigt roligt. Vi vet att till höger där har ni massa variabler. Det är som vi sen regresserar mot BNP. Sen gör vi regressioner på regressioner och annat. För att komma fram med den här vänstra grafen där vi kan se tillväxten i USA givet de här variablerna och dess relation mot BNP. Där vi då kör ganska mycket exponentiellt så vi tar med då viktigt den senaste tiden får då mer vikt än en gammal historia. Så kan vi då se att årstillväxten på BNP ser väldigt positiv ut. Den här kan bli riktigt stark. Vi får gå tillbaka till 60-talet.
Men det vet vi ju, och det är nu vi ska bara få datan bekräftad den här veckan. Vi tror att vi kommer få in en BNP-tillväxt på mellan 6,5 och 7%. Konsensus ligger på 5,5, vilket jag tycker är för lågt. Vi vet också att vi förväntar oss ungefär 8% i andra kvartalet. Och det här är ju bara siffror kan man tycka, men det är extremt höga tillväxtsiffror. Det sker samtidigt som vi får negativ tillväxt i Europa och Tyskland. Sverige är mer tveksamt. Men diskrepansen som ni förstår mellan USA och Europa här blir ju jättestor och ganska häftig. Nu har vi ju handlat på det här under hela förra året. Vi handlar inte på det så mycket längre, för jag tror att det här har vi vetat. Vi var väl tidiga kanske att gå ut med det här i april förra året. Framåt augusti-september så blev det här lite konsensus att ja, men Europa, det här, vi får inte ihop fiskala stimulansen tillräckligt fort. Det är inte så mycket beroende på andra vågen och tredje vågen av pandemin. Det här är mer stimulansdrivet. Så jag tror inte att det här kommer driva liksom, aktieflöden mellan Europa och USA. Däremot, ur ett amerikanskt perspektiv, så gillar ju vi tillväxtaktier mer än värdeaktier i den här miljön. Får vi se om det stämmer då, om vi får rätt. Det här ger ju också att, som ni själva ser då, beroende på vad vi har för de olika indikatorer här, om vi tittar på en här nere från Federal Reserve, så är det i april när riktiga tillväxten kommer. Så det vi ser nu, även fast det är rekordbra, så är det ju inte toppen än. Och det är också väldigt viktigt. Då är vi framme i Q3. Och det, så länge vi skjuter på det här så har vi fortfarande så att säga, mycket tid att göra, så att säga, vad ska man säga, nu är det på att säga enkla pengar på börsen, men det är väl dumt att säga enkla pengar. Men det som jag visade tidigare, när aktieuppgången är så bred, så oavsett vad du kastar pilen på tavlan så kommer det stiga i värde. Nu kommer du få stryk för den, man sticker ut takan och säger på det sättet, men det är ändå en fantastisk miljö för aktier. Det här är ingen snack om saken, tycker jag. Q2 börjar också forma sig ganska bra för USA. Det här är data som har kommit in. Nu har vi fått in väldigt lite data för Q2. Hittills kan vi säga att det ser inte ut att bli en sämre tillväxt egentligen i Q1. Kommer nå 8%? Ja, troligtvis om vi tittar på lite längre modeller. Men det här är faktiskt data som har kommit in för Q2. Så går in i BNP-räkenskaperna och då kan vi konstatera att än så länge så taktar vi dem mot en 4,5-5% nivå. Diskrepansen mellan Europa och USA blir ju, som ni alla förstår, som jag pratat om väldigt länge. Den blå här är konsumtionen i USA, den mörka här är konsumtionen i Europa. Diskrepansen börjar nästan bli lite löjlig. Den är fruktansvärt stor. Jag tror att det är intressant att följa flödena, vilket ni kan... Det enklaste flödena och följa är nog de på ETF-er. För där har vi mycket mer spekulativt, mycket mer overlay-position och mycket mer taktisk risktagande än vanliga fonder. Och de flödena får man varje dag. Och vi kan läsa av dem i marknaden. Och vi ser ju det. Det finns ju ett skäl, tror jag, till att det finns... Det är Storbritannien och Italien som drar in flöden i Europa. Resten är ju i stort sett negativ. Så att i eurozonen. Så det är nog väl värt att titta på. För diskrepansen i tillväxt blir väldigt stor. Titta på Fed då, så tror ju inte vi att man kommer höja räntan i den här, utan det ligger kvar med att det kommer ske 2023. Man kommer börja göra lite tapering i Q4. Man kommer höja EOR-räntan i juni. Till vänster på den här bilden spaltar jag upp de variablerna man tittar på från Fed. Vi har modererat den till höger, ni kan själva se, vi är inte i närheten av en höjning. Ner till vänster så ser ni att PCE, både trimmed core, Och year on year kommer den börja takta uppåt, men den är fortfarande på låga nivåer. Därmed så tror vi också att futures, som jag försöker visa vad man har gjort historiskt på futures, så är det att man kommer ju precis som i Sverige ligga och rycka. Ja, nu kommer höjningen, nu går det snabbare och så kommer man få de här få starts. Det här är vad marknaden alltid gör och alltid kommer göra. Och det här får man helt enkelt, tror jag, stå och sätta sig lite inför att låta det här dra iväg lite grann. Sen om det påverkar då värde mot growth. Det måste man lägga med i beräkningen och se hur länge har man is i magen. Hittills har vi varit is i magen för mainprisningarna. Men det här är någonting man bör titta på hela tiden, tror jag. Och följa då futures-kontrakten. Men då, nog om det. När det gäller då, när vi då lockar ur futures-kontrakten, när är vi statistiskt säkra på att få en höjning? Då är det 2023 som vi ser här i den här grafen. Inga konstigheter med det. Vi får dotplotten uppdaterad i veckan. Kom då ihåg, här tycker jag att det är intressant att påminna folk om att
Det är olika mängder människor som sätter dotplotsgrafen vid varje möte. Det är inte bestämt, utan det beror helt på vilket möte det är, vad man är rent cykliskt, utnämningar och annat. Det är en tredjedel av de som sätter dotplotterna som faktiskt sätter räntan. Så att dotplotgrafen är ju av akademiskt värde, men den kanske får lite för stor marknadspåverkan. En personlig åsikt. Men den är kul att titta på ändå, tycker jag. Och sen har vi då, jag menar, det är klart att Fed kommer höja. Det är väl nästan lite fånigt att lägga upp den här bilden, men jag tycker det är kul. Men liksom, vi kör ju Taylor Rule som många andra. Vi kollar på Core PC ur Taylor Rule-perspektiv, eller vanliga KPI eller Core KPI, och alltihop är ju samstämmigt. Det är klart att det blir en höjning, men det är ju liksom ingen rocket science på något sätt. Tittar på tysk BNP, och här vänder vi blad och går då från en positiv och en konstruktiv miljö till en negativ miljö. Här räknar vi med att man kommer ner på minus 1,5% quarter on quarter. Man går in i recession igen. Year on year tillväxten, vi kan titta på indikatorer till höger där. Alla möjliga, vi kan titta på biltillverkningen, vi kan kolla på mer vad institutioner tycker och så vidare. Så vi får inte upp någon bästa årstillväxten sen 60-talet i Tyskland. Så det här är ju en annan miljö. Sen så ska vi då komma ihåg att vi har ju räddningspaketet som ska kicka in i augusti. Det finns fickor, tror jag, att hitta i Europa med bra värdeutveckling. Det är de vi försöker hitta. Men ur ett mer samhällsekonomiskt perspektiv så är det ju tråkigt att vi hamnar i den situationen som europé, får man att tycka det. Europa då kommer ju komma in på minus 1%. Och då kan man då jämföra med USA där vi sitter och spekulerar om det ska bli 6,5 eller 7,5% på uppsidan. Då. Så gapen här blir ju extrema, som ni förstår. Och det blir en teknisk recession. Ingen snack om saken. Men återigen, jag tror inte att det går att handla så värst mycket mer på det nu jämfört med vad som gick då. Sen har vi Riksbanken. Arbetsmarknaden i Sverige utvecklas ju fortfarande negativt. De kollar på vakanser och så kommer med arbetslösheten. Trots pandemins, så att säga, gradvisa förbättring, relativa förbättring. Och det är klart att man skulle ha sänkt räntan nu om ett år så att man redan hade legat på negativa räntor. Men poängen här egentligen bara visar att det underliggande fundamentet för Sverige förbättras inte så jättestarkt. Och det är såklart på grund av pandemin och annat då. Sen har vi Riksbanken. Och ibland får jag frågan hur mycket vi lyssnar på Riksbanken. Brukar jag säga att vi lyssnar inte alls på dem, men vi har respekt för hur marknaden lyssnar på dem. På den här grafen försöker jag bara visa det att Riksbanken har väl sällan rätt i sina prognoser. Ni har arbetslösheten uppe till vänster, ni har kronan till höger och räntan ner till vänster. Man har ju alltid en bias på att kronan ska gå starkare, men då kick ska komma ner, det är uppe till höger. Att räntan ska höjas. Det här gör då att marknaden hugger ju. Så det här är inte att säga att Riksbanken, så att säga, är obegåvade, för då är marknaden minst lika obegåvad. För vi köper det här, om och om igen handlar vi in futures, som om man nu stämmer det, nu kommer vi få en höjning i det här fallet då. Jag tycker att det här är mer bara att, så här måste vi bara konstatera att så här fungerar det. Det här är den normala marknaden, vi kommer alltid bita på det här, för vem vet, nu kanske Riksbanken har rätt för första gången. Och det här är det naturliga systemet för marknaden att agera. Det är inte så konstigt. Så tar det inte som en överdriven kritik, utan det är egentligen bara att konstatera att så här fungerar marknaden. Så här har det alltid sett ut och kommer nog alltid se ut. Därmed, så när vi tar position, så lutar vi oss tillbaka och tar bilder på vyer på fundamenta mer än någonting annat. Så vi ligger kvar bland annat om att kronan ska försvagas i år. Och för det kanske inte Riksbankens prognos som är starkare i krona. Det kan bli fel såklart, men vi har ju aldrig haft lika mycket fel som Riksbanken i era prognoser. Om det är nu någon tröst. Man kan gå igenom då deras stödköp, men det är väl akademiskt värde. Det kommer in detaljhandelssiffror. Till höger där visar jag bara skillnaden mellan online-konsumtionen i Sverige och handeln som sker i själva handeln. Till vänster där, det som är intressant, det är ju den låga reallöneutveckling vi har i Sverige och hur det drar ner konsumtionen. Det tycker vi är lite värt att hålla ögonen på. Jag är inte helt övertygad om man kommer handla på det, för den här veckan har vi så mycket annat som händer makromässigt. Men underliggande så är det intressant att ha en vy på, det tycker jag i alla fall. När det gäller då BNP så vet vi att Riksbanken har redan fel i sina prognoser. Man måste korrigera sina prognoser för BNP, man ligger alldeles för högt. Vi vet redan att Q4 kommer in mycket lägre.
Ska vi, sen så är det där med att konsensus då tyckte att Sverige ska nog falla med 2,7% quarter on quarter. Och det känns ganska faktiskt överdrivet negativt. Utan här måste vi få att den här BNP-indikatorn som kommer nu den här veckan från Statistiska centralbyrån måste ju då kollapsa och bekräfta det här. Vilket ju verkar mindre troligt om man kollar på mer high frequency data i Sverige. Utan snarare kanske får en lite bättre tillväxt här. Så att, det här är lite kul, men det är mer akademiskt värde. Men BNP-indikatorn kommer i veckan. Den kommer få uppmärksamhet i marknaden, helt säkert. Och troligtvis mer så än Riksbanken. För vi vet ju ungefär vad Riksbanken ska säga. Det är ju ett annat djur trots allt. När det gäller orderingången i USA då basningsvis, för lite mer data som kommer, så kommer den stiga. Och bekräftar det att vi går in då i andra kvartalet och där ökar tillväxten igen i USA. Då. Uppe till höger där har jag bara lagt amerikansk orderingång mot europeisk, bara egentligen förvisat att ja, det har jag ju sett där förr. USA är all time high på orderingång, i business conference vid orderingången, medan man i Europa då kämpar på helt andra nivåer. Men det är ju inte så det är ju gammal skåpmat. Det var det hela för den här veckan. Och om någonting så vill vi egentligen bara reiterate de här tradesen. Den som vi själva tycker är riktigt spännande just nu, det är den här buybacken. I och med att idag då, det är måndag idag, så är den här silent perioden slut. Så nu får, så att säga, nu kan marknaden börja dra igång på det här. Så att det blir ruskigt spännande tror jag att följa det här. Och samtidigt då ha ett öga på growth mot value. Där vi ligger kvar med vyn att growth ska ha en chans att komma tillbaka relativt value, även fast ingen går ju katastrofalt dåligt, ska vi komma ihåg. Det var allt från mig, så hoppas jag på att vi ses om en vecka igen. Tack och hej!